Arthur Jönsson satt på mentalsjukhus. För han hade nämligen lärt sig någonting nytt. Och det var att människans hjärna, den är lite som ett stort hus med många rum. Men fast man bara vistas i ett enda rum hela sitt liv, så betyder inte det att det inte bor någonting i de andra rummen. Någonting som väntar på att få komma ut. Idag så ska vi titta in i ett av de här rummen. I det här rummet, i Arthurs hjärna, så var himlen vit, gräset rött och Arthur 17 år fyllda. 15 timmar om dagen, 7 dagar i veckan, så står Arthur vid rullbandet i konservfabriken. När han kom hem till sina föräldrar där han bodde, så åt han konservmat, blev mätt, trött och somnade. Och så där höll det på. Hans liv. Det var det stora trädet som tvingade honom att jobba sönder sin själ på dagarna. Och som belöning på natten så skänkte det honom förhoppningsfulla drömmar. Drömmar om en ljusnande framtid. Trädet, det kallades trädet med det talande ljuset. Det dyrkades och fruktades lika delar. Därför att om han inte gjorde sin plikt och var som slogan lät, positiv, social och självständig, och gick till sitt jobb i fabriken, då bestraffades man med mardrömmar istället. Man levde helt enkelt för natten och den glädje drömmarna skulle skänka en. Men så en natt så tog det stopp. Arthur, han vaknade med hjärtklappning. Någonting hade hänt. Han sprang in i sina föräldrars rum och där låg de döda i sina sängar. Och mitt i rummet stod fågeln. Fågeln med dödens ansikte. Arthur, han hade aldrig sett döden förr och funderade över hur alldaglig den ser ut. Och ansiktet, ja, det ser mest ut som en dum kalkon. Men då förstod han. Han vände fågeln ryggen och tänkte på sitt jobb och det stora trädet. Och en djup suck av livströtthet pös ur honom. Och nu hade döden fått vittring på hans andedräkt. Han hörde hur det rasslade bland fågelns stjärtfjädrar. Och nu visste han var i fågeln som döden gömde sig. Han fick nu absolut inte titta, så han gick baklänges mot fågeln tills han fick tag om dess hals och bandet snöre som ett koppel. Han kände dödens ansikte flåsa honom i nacken. Han tänkte inte vändas om, för nu hade han döden i koppel och nu jävlar skulle trädet få smaka på sin egen medicin. Trädet skulle få träffa döden. Så, iväg gick det över stock och sten. Men på vägen började Arthur må illa. Han ledde alltså fågeln som hade dödat hans familj. Han drog till kopplet allt vad han orkade. Och fågeln den kved och kämpade i panik. Nu du din jävel, först ska du hjälpa mig att döda trädet. Och sen är det din tur. Då hördes trädets röst. Vem är du som tror att du kan göra uppror mot mig? Nu gällde det. Arthur han höll fast i fågeln och tänkte på sitt liv i slaveri. Och snart rasslade det till i fågelns fjädrar igen. Trädet vrålade. Du kan inte skada mig. Jag står över döden. Det är jag som har skapat döden. Detta kommer att stå dig dyrt. Det blir en livstid i mardrömmar för dig. Allt var förlorat. Och nu förstod Arthur att det var varken trädet eller döden i fågeln som var problemet. Det var han själv. Han passade inte in här. Han var tvungen att bryta sig ur. Så, han vände sig om och stirrade in i döden. Och det var verkligen inte vad han hade föreställt sig. Murarna rämnade och det läckte över
in i det andra rummet. Nu var han fri. Yeah.